And now, ladies and gentlemen, joining us in the blue corner, please welcome Aerie Skullgloom. Jag var 11 år gammal när jag kom ner till Nyköpings boxers lokal för första gången. Jag bestämde mig tidigt för att jag skulle bli världens bästa boxare. För mig handlade det inte om en dröm som kunde bli verklighet, utan om ett mål som skulle uppnås till vilket pris som helst. Jag är väldigt målinriktad. Det har nog inte gått en enda timme de senaste 12 åren utan att jag tänkt på boxning. Det är viktigt att komma väl förberedd till en match. Jag studerar motståndaren tills jag kan honom utantill. Och fysiken måste vara en självklarhet. Dessutom är jag beredd att göra vad som helst för att vinna. Inför en match känns det nog ungefär som att vänta på sin egen avrättning. Jag är extremt nervös och det håller i sig hela matchen. Har jag inte allt under kontroll är jag livrädd för att förlora. Har jag allt under kontroll är jag livrädd att jag ska tappa kontrollen och förlora. Det gäller att vara fokuserad till 100% och samtidigt slappna av. Det är en svår balans. Egentligen är det en omöjlig balans. Drömmar blir sällan till verklighet, så jag fortsätter kalla dem mål. Mitt namn är Erik Skoglund.